coming up. Ik ben er goed tot dan de jongen aan de gasten en Kimi Klambe. Tvärsist på startklockan. Vem kommer på ytter? Jojomän! Trähuggade Turner. Försvinner ner. Ja, vi kan väl kolla om han har köpt fiskekort. Ja, han är på banan i alla fall. I ledningen så är det då Dan Olsson för Jesper Leikhagen. Har du Kimi Klambe vet inte. Thank you.